Välkomna, vi har samlats här i Perspektiv och då är det Julia, eller Julia säger jag och tittar på dig. Åsa heter ju du, Bäckman förstås, och Linda Skugge och Julia Frändfors som är ny i gänget. Man får säga då att du är känd från podden där det ses ju. Välkomna. Tack. Marie sitter nog och tittar på oss. Jag trodde hon skulle vara med lite. På länk. Ja, vet jag, inte idag har vi henne med faktiskt. Men däremot så är det ju så att vi ska prata om det som pågår hela tiden. För att det är svårt att undvika det, tänker jag. Ja. Hur är det, är du hemma eller jobbar du hemifrån? Säga, innan jag satt med taxin och åkte hit så gick jag och tog en kaffe faktiskt på mitt lokala café. Och sen så spelar de Paul Simons den gamla hitten Still Crazy After All This Year. Och plötsligt bara kände jag hur tårarna bara steg upp i ögonen. Jag bara kände så här, men kan, jag vet att det ska vara som vanligt nu. Nu längtar jag verkligen tillbaka till ett normalt liv. Mm. Så man är lite skör. Man är lite skör, skulle jag säga. Mm. Hur lever du, Linda? Nej, nu börjar det likna som vanligt eftersom jag inte är klassad som riskgrupp. Mm. Så då åker jag ju hit och gör mina radiogrejer och sådär. Och sen skriver jag hemma. Mm. Så det, som du brukar göra egentligen. Det var ju de där 1-2-10 dagarna eller vad det var. Mm. När jag var hemma bara. Mm. Och det var ju fruktansvärt. Så att jag har egentligen som vanligt. Så jag ska inte vara, jag ska inte gnälla. Mm. Okej, men jag vill gnälla. Ja, du vill gnälla, Julia. Hur jag är du? Riktigt offer här. Nej, men jag blev av med jobbet på grund av corona och typ massa sponsorer till podden som drar sig ur. Alltså det är så här, det påverkar allt. Så nu lever jag som en sjukskriven pensionär. Men vilket jobb var det? Jag jobbade på Perfect Day. Mm. Ett produktionsbolag. Mm. En av väldigt många och det kommer bli väldigt många fler. Man måste verkligen försöka förhålla sig till det. Och hur ser dagarna ut? Som men nu har jag försökt sätta upp rutiner för mig själv. Gå ut och gå. Liksom. Mm. Ja, men det är svårt. Som är jätteviktigt. Vi har ju pratat om det här. Det är så himla lätt att man bara faller ner i någon slags hopplöshet. Destruktivitet. Också, liksom. Man får gå till jobbet fast gå promenad. Ja, precis. Hörrni, jag tänkte att vi skulle prata om vad statsminister Stefan Löfven sa i ett av sina tal till nationen. Han manade oss svenskar att följa rekommendationer och så här sa han bland annat. Vi kommer aldrig att kunna lagstifta om allt. Vi kommer aldrig att kunna förbjuda allt skadligt beteende, utan nu är det också faktiskt en fråga om folkvett. Mm. Jag tänkte bara fråga er, folkvett, det var länge sedan man hörde det ordet. Ja, det känns lite Anderssonskans Kalle eller så skulle jag säga. Fast man förstår ju ändå väldigt väl vad han menar när han säger det, tycker jag. Mm. Att det, nu är i alla fall de flesta av oss ändå informerade om hur det här nu sprids. Så att det handlar liksom om att tänka över hur man själv lever. Liksom att han på något sätt vädjar till något sånt där sunt förnuft. Vad tänker ni? För det kan ju också födas trots i det här. Ja, jag känner mig jättetrotsig. Jag sa det precis till Åsa att om det blir så här, man får bara ses 2 och 2 till exempel. Då kommer jag bara här, träffa 10 personer varje dag. Det är inget jag är stolt över. Och jag kommer kanske inte göra det, men jag har det i mig liksom, att jag vill göra tvärt emot. Jag vill inte. Jag är precis som 40-talisterna. Exakt, det tänkte jag också. Ja, jättesvårt. Samtidigt var det ju du som blev så upprörd över Maria. Ja, jag förstår dem, men jag gör ju inte så. Nej. Men någonting som jag har tänkt på är ju det här att folk börjar liksom anmäla varandra. Ett av mina lokala kaféer i förorten, hon har ju blivit anmäld för att folk stod för nära i matkön. Och då kommer de förlora liksom alla tillstånd och allting. Så att det känns, jag tycker egentligen att det är bättre. Hon har gjort en stort upprop på Facebook om det. Men jag tycker det är bättre att inte uppmana till folkvett. Utan bättre att skriva en checklista. Mm. Så att folk inte börjar hitta på själva vad som gäller. Mm. För att jag blev också utskälld för att jag tänkte ha en middag för några stycken. Och då blev det ett jättegräl. Liksom som om, och då kände jag så här, om någon dör då i min närhet senare, då kommer det i resten av mitt liv vara mitt fel för att jag hade den där middagen. Så att folk börjar lägga sig i vad man gör. Jag står inte ut med det. Det är att det inte finns några tydliga regler och sunt förnuft. Ja, vad är sunt förnuft? Och frågar typ min mormor och morfar. Alltså det är de som tar det lättast på det, de som är födda på 40-talet. Liksom. Mm. Och det kommer ju typ bli deras död, sunt förnuft. Det är liksom,
Det går inte. Jag tycker vi ska ha såna här regler på vad man får men, göra. Men det är ju intressant, för det har man ju i andra länder. Ja. Jens Lapidus, som normalt sett bor i Spanien, berättar att man är inlåst och man får inte ens gå till en affär som ligger lite längre bort, utan närmsta affären, annars får man betala 6 000 kronor. Oj, är det sant? Så att det, och polisen går och patrullerar hela tiden. För det är lite grann att antingen är det här med de här väldigt lockdown tuffa reglerna. Och det här svenska experimentet är ju... Som bara är luddigt. Ja, men det är lite upp till individen. Jag tycker inte det är antingen eller, för det kan ju också vara vårt lite öppnare, vår öppnare modell. Men det står en checklista. Mm. Förstår du så? Liksom, hur långt ska man... Alltså så här, får man anmäla en krögare för att de... Ja, men du vet att det är liksom... Ni får ha middag. För de tar ju upp det hela tiden på den här frågelådan som de har inlett i Ekot varje dag. Det är väldigt roligt. Och då frågar ju folk så, kan man ha en middag för sex pers? Klart att man inte ska ha en middag för sex pers. Det tycker jag. Tycker du ja, det? Men det är klart man kan. Men du vet ju inte om du sitter med smittan där. Ja, men vi unga kommer ju inte dö. Vi måste ju ändå få det. Det. Men när du ser, men då måste jag säga, när man ser de här sjuksköterskorna från intensiven eller läser deras dagböcker inifrån deras arbete. Och de sa att kalla oss inte hjältar, skrev en, utan gör bara en enda sak. Håll avstånd. Se till att ni inte smittar andra som vi sen får ta hand om. Men om man är friska, om alla är friska så är det 8 personer. Det är klart man kan ses i en lägenhet tycker jag. Men jag för att vi är ju här. Ja, men nu det, ja, det här är ju faktiskt sant. Vi sitter ändå. Jag tycker det är helt självklart. Skulle det komma rekommendationer om att vi bara får ses två och två, då kommer jag hålla det totalt. Jag ser ingen. Nej, men det kommer jag med. Men att, men, så det var inte riktigt det jag menade. Men jag menar att inom mig kommer det pågå en kamp. Absolut. Det är så jag menar. Men det gör det väl för oss alla. Så att jag förstår 40-talisterna. Ops, jag säger inte att jag inte... Att jag inte, så det är jätteviktigt. Mm. Och sen, jag kommer anmäla dig om du har ja, men precis. En annan grej som jag vill passa på att säga i direktsändning. Jag har skrivit en krönika i ICA Kurin som jag skrev i början av mars. Då var läget helt annorlunda. Ni vet, första och andra mars, det var helt annorlunda. Och då handlade den om lev, ha kul, kramas, sådär. Och den kom nu, häromdagen. Så att ICA-Kurin har nu fått typ 1000 mejl där de ska se upp prenumerationen och jag ska hamna i fängelse, apropå att ange folk. Du vet, för att i andra länder så får de fängelse om man gör så blinda skugga. Men då får jag betona att den är skriven i en helt annan tid. Ja, hon skulle skriva det på sajten nu, men det är ingen som går in på den sajten. Men nu har så du nu har sagt jag sagt det till alla samma målgrupp. Det var skrivet för länge sedan. Det heter pressläggning. Mm. Så. Mm. Tillit, vad tänker du då? Det är också någonting som det pratas väldigt mycket om. Ja, jag känner noll tillit för svenska folket. Jag ser coronan liksom runt dem typ, när de går på gatan. Du känner inte tillit när du går ut och ser folk bete sig? Alltså, nej, jag tycker att det är också en till luddig grej bara. Mm, det är intressant, för du tittar då på andra och då känner du ingen tillit. Nej. Ska vi höra bara vad en av mina gäster sa förra torsdagen, och det var nationalekonomen Kjell A. Nordström som sa att tillit, ja, vi kan lyssna på honom alltså. Vi har en naturresurs i vårt land som är underskattad och kanske inte diskuteras tillräckligt mycket, nämligen tillit, som kommer att visa sig i det här sammanhanget också vara den mest kraftfulla av våra naturresurser. Det är inte skogen och det är inte våra fina gruvor i norr, utan det är tilliten. Vi lyssnar fortsatt på våra myndigheter och följer dem. Mm. Väldigt bra sägning tycker jag. Mm. Därför att jag tror att han har helt rätt. Och det är ju när man brukar mäta såna förtroendebarometrar så ligger ju också Sverige väldigt så högt upp. Att man har stor förtroende för myndigheter och så. Och så måste det ju vara, om man liksom är uppvuxen i ett land där det ändå där man känt att samhället har tagit hand om en. Med vård eller med skola och så. I alla fall någorlunda, då tror jag att det är lätt att... Då har man liksom bäddat för den här tilliten också i sådana här situationer. Mm. Så och det är ju ganska unikt att regeringen litar ju för nordiska länder, verkar det som. Men om vi tar Sverige, att man litar så oerhört mycket på Folkhälsomyndigheten nu, så att man låter dem nästan bli regering, fast det protesterar ju Stefan Löfven emot. Men det är ju lite så, man gör ju ingenting som de... mot deras rekommendationer. Sen får vi ju bara hoppas att det här lite unika svenska experimentet som vi är inne i just nu, att det visar sig sen när man kommer sammanfatta den här tiden, att det visar sig att de tänkte rätt. Men det vet man ju ingenting om. Känner du tillit till myndigheterna?
Folkhälsomyndigheten framförallt. Det är också så svårt att svara på det här utan att framstå som en sjuk alarmist. Nej, men... men för jag har ju verkligen varit en sån som bara, hur fan kan det vara så här? Vi måste skärpa oss. Man kan inte bara hålla tummarna att det blir bra. Mm. Liksom. Just nu känns det som att vi håller tummarna. Mm. Det låter vi som testar du... det här. Det kanske blir kandon eller så blir det piss. Mm. Hur lever du själv utifrån det här då? Du skulle önska att det var en lockdown. Nej, att vi alla var inlåsta. Det är svårt det där. Jag går inte runt med någon mask liksom heller. Och man kollar fortfarande lite snett på folk som har mask. Typ. Mm. Men jag blir så här... Jag tycker till exempel att man inte ska posta på Insta om man sitter på en restaurang eller om man har en värsta middag ska man inte posta det. För då normaliserar man ju stora umgängen, vilket kommer att sprida. Så jag tjejmar folk som har fester. Det är mitt strå till stacken. För jag kan tänka att det är en sån otrolig paradox. Man går hem, jag går hem och så går jag genom stan. Det är ju Stockholm framförallt nu som är så av storstäder. Mm. Och så ser man människor gå som vanligt och det är sol. Och, de är så och sen så har man då de här bilderna hela tiden inom sig som är inifrån vården där de jobbar för att rädda liv och människor dör. Mm. Men, jag vet inte hur det påverkar er. Men att folk är ute och går, det känns ju som att det är andningshålet nu. Att det är ovanligt många som är ute och promenerar. Och så. Däremot är det ju faktiskt relativt tomt tycker jag på så här kaféer och krogar. Mm. Jag tycker inte så. Vänta nu till den här helgen också. Det kommer vara, alltså, folk det? Sitter helt ostressade och äter brunch så här nära. Jag såg vid Odenplan så var det ju ett helt fullpackat kafé. Ja. Precis som vanligt. Och det var ju inte någon bordsservering då. Nej. Överhuvudtaget. Jag stod och köpte precis som man alltid gör och så gick och satte mig och så var det helt fullt. Mm. Ingen, men det var yngre. Jag var äldst. Mm. Men tror du att det är så att det är en generationsfråga om man har tillit till myndigheten eller inte? Ingen aning. Nej, men jag är så skeptisk. Jag tror ju alla ljuger. Det märker man ju på. Ja, men jag tror inte på någon, för det förstår man ju själv. Människor, det ligger ju i människan att ljuga. Mm. Och vara du menar när det är presskonferenser klockan 2 varje dag? Så de tror vet du... något som inte ja, vi vet. Ja, gud, jag tänker hela tiden på vad de vet. För det, tänkte alla info så här, bunkra inte livsmedel. Och sen efter någon dag bara, hoppsan, det kan. Sverige är bara självförsörjande på 3 saker, bland annat toapapper. Men liksom, och sen också det här med läkemedel. Jag som är kortisonberoende och dör av det då. Och då är det så här, först säger de bara det kommer inte bli problem för då köper vi läkemedel från Tyskland, bla bla bla. Men nu igår, vad hände igår? Vad hände igår? Ja, att man inte får köpa årsförbrukning av sitt kortison eller vad det nu är, utan bara 3 månader i taget. Det vill säga, det har man ju vetat hela tiden. Alla kommer dö. Ja. Så är det ju. Är det. Och då kan man väl leva så länge man lever och jag är ingen riskgrupp. Och sen kommer alltså, ebola. Läste ni Anders Hansen idag i Dagens Industri? Han bara, pandemin... Nu, corona är en generalrepetition, eller vad ska jag beskriva? Eller att det är... Varför? Jo, för att sen nästa pandemi som kommer är ju ebola. Nej, och då sluta. Dör vi, liksom. Men, det är självklart, vi kan höra som 1 år eller 10 år. Så, det är många som sitter kvar. Så vi ser vem som hade rätt. Mm. Alltså, jag har en ljusare bild av att det kommer... lösa sig. Man vet att det här tar slut. Mm. Det är bara det att man vet inte vad som har hänt under den här svåra resan. Jag tyckte det var otroligt. Jag kände att jag har liksom haft någon så här mental bild ungefär fram till sommaren. Mm. Lite för att nu stå ut. Mm. Och när nu Tegnell sa det där med att det kan mycket väl komma en andra våg och som kan vara värre än det här. Då kände jag bara, nej men nu orkar inte jag. Nej. Men vad säger det ni? Jag, ja, men, förlåt, jag ska inte avbryta. Ja. Mm. Nej, men vad säger ni när ni hör så där som jag sa, att först säger de läkemedel, det kommer inte påverka, och sen efter det, några veckor så säger de, oh, hoppsan, ni får bara köpa för 3 månader, sen kommer de säga köp bara för 4 veckor. Det betyder ju... Det är... vet vad jag tänkte direkt, och då är jag inte så beroende som du att läkemedel. Jag tänkte att det är väldigt viktigt för sådana som dig att det inte är några som börjar köpa upp det som finns. Men det finns. Går ju inte att styra över. Då måste ju alla jo, men tänka det är det så... man försöker göra ja, men med 3 månader. Det går ju månader. Inte att säga så här, hej alla snälla människor, tänk på alla andra. Det alla gör det. De tänker på sig och sina barn. Liksom. Nej, men det är därför de har infört det här. Jo, precis, men det visar ju också att det är brist. Det är brist på läkemedel. Först försöker de få oss att tro att det inte är det, men i själva verket är det nog panik. Men liksom. Grejen är att det beror ju att saker ändras ju hela tiden. Det är det som gör att det här läget är svårmanövrerat. Att om man börjar märka ett sånt köpbeteende, då måste de ju gå in och säga det efter ett tag. Så det är men ju varför inte... säger de det inte? Det förstår ju vem som helst. Alltså, det är bara att gå in. Går de aldrig in själv ner så här till sitt Sollentuna centrum och går in på i hjärtat? Och så ser de hur folk köper så här, liksom Coop Forum heter det fortfarande. Men de köper stora kassar. Men alla gör er för politikerna liksom aldrig gör sådana men, vardagsgrejer? Men Linda, de ser inte. Alla, det som är paradoxalt nu är att folk, vissa tar det här jättenoga.
Och vissa sitter alldeles för nära och äter brunch liksom, på olika konditorier. Mm. Alltså, eller på olika så här, krogar och så. Mm. Så det är ju så parallellt. Vissa hamstrar, vissa gör det inte. Man får bara vara tacksam på att det är fler, att det ändå är de flesta inte hamstrar. Hörrni, jag tänkte höra hur ni förhåller er då till andra människor som inte då håller det här avståndet. Vi har ju satt oss långt ifrån varandra nu. Och blir ni då såna här moralpoliser? Det ska vi prata om alldeles strax.